Tjena och välkomna hit till House-specialen av House-specialen. Alltså jag menar Halloween. Halloween-specialen av House. She's a maniac! Maniac! On the dance floor! Like he's dancing! Like he's never danced before! En flygande död människa. Han bara... Jag är hungrig! Det går inte. Jag vill starta den igen. Få tillbaka lampan. Kan vi kliva och hjälpa mig? Det är någonting där! Ser du Kevin? Jag är inte blind! Jag vill inte skanna den! Hej. He's a maniac! Maniac! On the dance floor! Okej, det sitter. Nej. Japp, då har vi inte betalat er räkningen så... Sorry. Men det blir ljusare ljus varje sekund. Sekund. Och det är ingen bra sak. Tackar, jag klickar. Hallå? Kom igen. Mamma! Mamma! Det där sög! Rumpnisse! Vet du hur läskigt det var? I'm gonna have a house party in my house!